Vad innebär det att vara socialt kompetent enligt dig? Och socialt kompetent är viktigt att vara, tror jag. Det handlar om att vara engagerad och motiverad, men också att kunna ha en social relation, alltså prata och vara lyhörd, tror jag också är viktigt. Och vilken betydelse har den sociala kompetensen när ni rekryterar personal? Jag skulle säga att den har väldigt mycket betydelse, och jag tror att den har mer och mer betydelse för oss också. Många förknippar ju oss med revisorer som sitter och granskar och kanske mer tänker en analytisk förmåga om man ser till PwC som organisation. Men vi har fantastiskt mycket rådgivare, och har du inte en social kompetens och kan vara relationsbyggande, då har du svårt att lyckas hos oss. Tror du att man kan träna upp sin sociala förmåga? Ja, det tror jag att man kan. Jag har sett bevis på det i vår organisation att det faktiskt går. Det handlar mer om att kliva ut ur skalet och våga vara sig själv och ha den relationen. För vi är i grunden sociala varelser. Så jag är helt övertygad om att det går att bygga upp.